I bloggkampen ställs två av Sveriges största hästbloggare emot varandra i en spännande hoppduell tillsammans med två av världens bästa ryttare. Malin Bajard tränar och tävlar tillsammans med Linn Olsson medan Peder Fredriksson gör allt för att Tyra Sjöstedt ska bli en mästare i finalen som väntar under Göteborg Horse Show. Den här gången har Linn tagit med sig hästen Valisco, eller Valle som han kallas, till Norrköping för att möta en av sina största idoler. Hur känns det här då? Jo, men det känns bra. Spännande. Är det roligt eller läskigt? Nej, det är bara roligt. Hur mycket har du ridit? Jag har ridit sedan jag var 8. Jag har haft egen häst sedan jag var 10 år. Mm. Och tävlat ganska mycket på ponny. Sen har jag pluggat väldigt mycket nu det sista. Så då har jag bara haft en ung ponny kvar. Okay. Och så har jag tävlat storhäst åt andra hästägare då. Okej. Okay. Alltså jag har nog mer haft, du vet, med så här. Det är jättekul att vara här. Det är en jättestor chans liksom, att få sitta och berätta om sig själv, vad man själv har gjort innan liksom, och få respons på det av en ryttare som Malin. Liksom. Det är lite obehagligt då. Mm. Men, det är inte heller rädsla. Nej, precis. Det är med man, ja, det är inte. Jag tycker det känns jättebra. Hon är en pigg och glad tjej. Hon känns fokuserad. Och hon är fortfarande ung och oförstörd också. Och när man är så ung så har man inte förlorat så många gånger. Så det är man inte så osäker. Så jag tror hon har ett stort självförtroende. Hon känns lite lik mig, så det kommer att bli bra. Hästen jag sitter på nu har jag inte suttit jättemycket på. Nej. Han är väldigt stor och stark framförallt. Mm. Vilket är lite skillnad från hästarna jag haft innan som har varit väldigt känsliga, liksom, heta och känsliga. Mm. Så det ska bli kul att höra vad du har att säga om oss lite. För att han, jag har känt ibland att han går ifrån mig lite. Han är väldigt stark och stor för mig att rida. Mm. Linn rider ju en häst som heter snäll, liksom. Valle. Det är inte hennes egen häst. Utan det är en häst som hon lånar med en kompis. Hon har tävlat den en del, men har den inte för jämna. Så jag tänkte vi ska framförallt träna på lite kommunikation. Inte hon och jag emellan. Vi måste ju kommunicera bra i och för sig, men framförallt Linn och Valle emellan. Är du en tävlingsmänniska? Ja, absolut. Vad härligt. Känner du att vi kommer vinna det här? Ja. Vad bra. Mm. Det är härligt, för känner jag med. Jag är tävlingsmänniska. Jag brukar tävla mot Peder och det känns som jag nästan alltid vinner faktiskt. Och det tänkte jag vi skulle göra den här gången med. Eftersom Malin är väldigt tävlingsriktad så blir jag också det. Liksom. Det känns så här roligt. Liksom. Man pushar varandra och jag är nog mer sugen på vinst nu än vad jag var innan jag kom hit. Det är rätt att fokusera bara på att komma en aning närmare hörnorna hela tiden. Inte för mycket utan låt honom titta lite men bara tänk lite mer för varje varv du tar. Det är samma sak, det är ofta hästar som tittar på saker. Ju mer man liksom bråkar med dem, ju läskigare tycker de att det är. Ja, precis. Ingen häst att rida snyggt på egentligen. Nej, verkligen inte. Men det är inte det för det här. Riktigt. Ja, och så gör du halt. Det viktiga är att även om han kommer upp med huvudet så ska han bromsa. Det är hela grejen med kommunikation, att han, ja men ta upp huvudet då, du gillar att ha det där. Ja. Och det gillar jag med, får du tänka, för det är bara att gilla läget. Men jag gillar inte att du inte bromsar när jag faktiskt ber dig att bromsa. Så tänk dig hela tiden att han ska, varje sak som du ber honom om, förutom att ta ner huvudet då, ska han faktiskt lyssna på. Mm. Malin tyckte mycket att jag skulle bli lite mer bestämd, kanske, och våga lita lite mer på mig själv. Liksom. Att vill jag få tillbaka honom, då ska jag lita på det lite mer. Vilket vi pratade om innan jag och Malin också, och jag vet ju om den svagheten lite, att jag ger hästen ganska mycket space och att jag hänger med hästen för jag vill inte motarbeta den liksom. Men det är klart att jag måste bli lite mer bestämd. Och gör halt nu. Gör halt. Hästar är ju vanliga och de lär sig extremt snabbt. Om jag säger prr varje gång jag stannar eller bromsar, så elfte gången så kan jag räcka att jag säger prr, så bromsar de. Behöver inte göra någonting egentligen. Både du och jag är ganska små, så vi kan inte göra det på styrka. Nej. Utan vi får ju liksom
göra på intelligens mer. Tjata in i hästarnas huvud att det är så här det är och du ska lyssna på mig. Försökte få Linn att bli lite starkare mentalt. Att hon tror på att hon faktiskt kan få honom att lyssna. För det kan hon om hon bara tror på det. Och bli lite tydligare i sitt kroppsspråk framförallt. Så här, lita på att han kommer att lyssna. Mm. Och skulle han inte lyssna, då kan du korrigera. Ja. Men lita på att han faktiskt väntar om det är det han behöver göra. Mm. Men vänta inte heller först du vet att du behöver vänta. Det är mycket att tänka på. Ja. Stark i sätet nu också när du bromsar. Ja. Överkurs, 9 steg. Ja. Jättebra. Efter idag så känns det ännu mer som att jag och Malin är ju jättestarka ihop. Och jag och Valle är ändå, vi är kompisar. Och han kommer ställa upp och göra sitt bästa. Jag tror att vi kommer väldigt kul. Och nej, men det känns bra. Jag tror att det blir svårt att slå oss. Efter att ha sett Linn idag så, nej, det här känns riktigt bra. Som det ser ut idag så har jag liksom en stark känsla för att vi slår de andra två ganska lätt. Mm. Känns bra. Bra. Mm. Eller hur? Bra. I nästa avsnitt av bloggkampen. Oj! Tjenare! Ja! Välkommen! Tack! Kom in. Tack! Oj! Men gud, vad händer? Nej, men det var inte så graciöst. Det står ju ganska svårt i hindret. Man måste nästan ut i svängen där för att komma rakt på det. Tyckte det var så bra ut den här gången. Ja, det tycker inte jag. Men nej, okej. Okay. Men jag vill göra det hon igen. Vill, så att, det känns som att vi ligger i vinnarhålet här nu för Göteborg.